på blanka förmiddag, då jag skulle ha en taxi för att komma in till stan. Jag såg en bil och vinkade desperat, men tyvärr så var den upptagen såklart. Jag tog en chans och lyftade med dig. Du stannade till och jag fick följa med dig. En mini-mini-båge i en väldig fart. En mini-mini-båge ska det vara såklart. När macadamet slutar, 100 knutar, tycker jag att det känns underbart. En mini-mini-båge som vi gjort för två. Som hände den där dagen, slipper jag att åka taxi för att komma in till stan. Behöver bara ringa efter dig, och du tar din minibåge hem till mig.